Äntligen har jag fått ut köksbordet från garaget. Så nu ska vi städa upp här. Och så ska vi börja skrota lite bilar. Men skivorna ska ut i inglasade altan. Städa upp allting här. Så vi får lite plats. Där ute står en pärla. Men... Oops. Jag tror vi börjar med att plocka isär 850. Den, jag behöver minst grejer från 850. Det är bara drivlinan. 460. Den ska ju plockas ner till rent skal. Allt ska ut. Rubbet. Ser ut som ett bombnedslag här. Så har det spöregnar ute. Riktigt spöregnar. Så då är det bra idé att rensa upp i garaget. Nu kommer jag alltså i fortsättningen när det gäller YouTube-videos på de här två bilarna, 460 och 850. Så kommer jag göra videorna på svengelska. Och varför det undrar ni då? Varför kan jag inte prata svenska? Jo, därför att jag vill nå ut till en större grupp människor. Inte bara svenskar. Det finns ju lite fler människor runt om i världen som kanske är intresserade av mitt projekt. Och pratar jag svenska så förstår ju inte de flesta. Det är ju bara svenskar, norrmän, finskar. Heter det finska? Finländare heter det. Norrmän, svenskar, norrmän, finländare och danskar. Det är 1, 2, 3, 4, kanske islänningar. 4 eller 5 länder som förstår vad jag säger. Så därför tänker jag försöka göra fortsättningen på de här videorna på svengelska. Jag hoppas att ni har förståelse för det. Att jag vill nå ut till en större grupp människor än bara vi här i lilla Svedala. Så nu börjar vi städa garaget.